Hola, Felicia Bergström här. Välkomna tillbaka till en ny video. Nu bär det av. Jag och mamsen ska åka på roadtrip. Ni har precis sett min vloggvecka på 8 vloggar och 3 externa videos på min kanal. Därför, eftersom att det kom upp nu under tiden midsommarveckan, så blir det ju att de här vloggarna kommer lite senare. Men ni ska följa med mig och min mamma på roadtrip. Och sen så blir det också midsommar som vi ska fira. Men vi börjar med roadtrip. Jag har packat en liten väska där. Och sen så är det tjumockfullt här i hallen. Midsommar ska firas. Nu är mamma här. Vi ska springa ner med alla grejer. Bilen är fullsmockad. Här är mamsen. Hej, hej. Nu åker vi. Första stoppet. Vi kom inte långt. Vi åkte, va? Vi åkte liksom in i Lidingö istället för att lämna. Ska in här. Köpa vatten. Ska vi ha något annat än vatten? Vad fan, min kamera håller på att fucka ur. Det här är sjukaste jag varit med om. Jag köpte 2 stycken såna här vatten. Ska se vad mamma reagerar på vad fucking det kostar. Det är det sjukaste. Gissa vad de här 2 vatten kostar. De är säkert snordyra. Gissa. 50 spänn. 52 spänn? Ja, det är förvånande. För fucking vatten. Vi har ingenstans att bo. Som vanligt. Vi tar det på vägen. Ja. Spännande. Har du något förslag? Alltså, jag har ju en tanke. Men ska vi säga jävla? Eller ska vi ta något annat? Vi åker så ser vi vart vi hamnar. Vi kanske stannar någon annanstans och bara nej, vi bor här istället. Vad hade du för tankar? Men det är bara motorväg hela vägen, älskling. Vi stannar lite på motorvägen och säger här vill vi kanske bo. Kanske. Efter mammas lilla rökstopp då, så har jag pratat lite med Emily i telefon, så tänker jag att jag ska väl börja kika lite på hotell. Det blir en överraskning, tänker jag. Det här tänker jag blir bra. Jag har då inte bokat, men jag ringde det här hotellet. Hur ni skulle se. Mamma ska inte veta någonting om vilket hotell det är först vi kommer fram. Gud vad kul, du ska bara få leva i en ovisshet. Jag tycker att det är så kul. Hur långt har vi kvar? 32 minuter. Alltså det är verkligen inte jättekul för jag sitter och tittar på den här utsikten. För det var det jag hade att erbjuda. Där är ingången. Ja, du får springa. Där ska vi bo. Vad är det här för hotell? Elite Grand Hotel. Nej! Nej men Felicia, nej! Jo! Vad du skriker. Det här är för fan en vecka semester på Grand Hotel. Nej, absolut inte. Okej, nu ska vi se hur fan kommer man in. Är det bara att... Oh, okej, nej men då öppnade den åt mig. Okej, jag vet inte om jag vågar filma. Hej! Vi hamnar på första våningen. Så jag tror att det är Helen's Dance i rum 107. Ja, det är ju väldigt trevlig hotellmiljö här. Oj! Alltså, är det här sant? Det är sant. Här ska vi bo! Nej! Jävlar vad riktigt tag. Jag tog ett deluxrum. Men jag tänkte att vi ska inte trycka oss ihop i ett litet jävla. Så vi tar ett stort. Nej men alltså det är så högt i tak. Snälla. Vad är det här? Jaha, ett badrum. Wow. Åh jävlar vilket badrum. Hallå? Då? Nice, här ska vi bo. Ja tack men gud fälla. Ja, då har vi någonstans att sova i alla fall. Det är ju alltid trevligt. Jag ska inviga toaletten i vårt jättestora badrum. Det är nästan som att man behöver duscha här så man kan få känna lyxen på duschen. Men alltså, ser ni? Frukosten är från 6.30 till 9.30. Vadå? Vi ska ta bilen och parkera där runt hörnet. Sen så tänkte nog mamma och jag strosa runt lite på Gävles gator. Fan vad mysigt vi ska ha det. Åh, älskar, nu är sommaren igång. Okej, hur hittar man i Gävle? Det vet jag inte. Nu har vi hittat fram till någon shopping
jag antar att det här är liksom så här stora gatan genom Gävle. Mysigt, men alltså litet. Jag är verkligen en storstadstjej på ett sätt. Vi ska försöka hitta någonstans där vi kan käka också. Mamma har ju lite ont i magen, så vi behöver hitta något ställe som är... inte tajas. Jag vet inte fan, det står fisk som du sa. Fisk och potatis, du. Kok, potatis och fisk. Kolla vad mysigt. Ska vi köpa med oss i rummet sen kanske? Vi gick in, Basta hade här, men som sagt, mammas mag är inte den bästa just nu. En korg för 35. Du kanske ska förklara varför det låter just nu. Ja, mamma har fått en bakterie i magen så att säga, som hon kampas med. That's why. Mamma, vad är det där borta då? På torget. Det ligger någonting där. Just det här är gjort på lamm först. Mm. Wow. Då har vi varit på Brända bocken. Jätteroligt namn i och med att vi är i Gävle. Nu ska vi nog bara gå ut och strosa lite. Jag vill kolla lite butiker. Jag har ju varit utomlands så jag har missat om det kommer något nytt. Många gallerier, där har vi en. Där tror jag också en galleria. Ja. Mitt största tips när man letar efter kläder, det är att kika på sommarrean. Den är så, alltså det är den bästa rean. Alltså det finns så mycket. Jo men alltså som här, upp till 50%. Det är det här man ska kika, framförallt när man är större och vill utmana sig själv och testa saker, men inte betala 14,5. Den här var jättefin. Jag hittade 2 stycken toppar på rean för 60 kronor styck. Sen hittade jag lite annat. Alltså sånt här är så jävla snyggt att ha över bikinin på stranden. Jag hade på mig en glittrig topp på en av de här festivalerna jag varit på. Och den är köpt här inne på JLK för er som är intresserade av den. Och de här byxorna jag har på mig som jag har i grönt och massa olika färger, som ni också sett mig bära utomlands, de kommer från Lindex. Ni har varit så många som har frågat. Det här är precis det jag menar, det är för tusan rea precis överallt. Gud vad de här inte gick att snurra på. Hörrni, Gina TK levererade 2 jackor, ni kommer få en haul sen. 2 toppar, jackorna var på superrea så det var halva priset. Jag fick båda för priset av en och de var så fina, verkligen någonting som jag också har sökt efter. Nu så ska mamma in på Nians galleria. Här, nu jävlar. Wow, vad fint upplagt det var här. Ja, den här butiken känns superhärlig. Alltså jag älskar också grönt. Det är ju verkligen Makeup of Tea i färg nu. Du har det. If you keep this up, then I'll let you in. Det var faktiskt inte jättelätt att hitta. Det var ju H&M vi gick in på. Alltså det var, jag hittar mycket på H&M, men det kan jag inte köpa med mig. Sitta på en tjocktröja, men som sagt, ni får en haul sen när vi kommer till hotellet ikväll. Nej men, istället för glass nu, för vi ska tillbaka till hotellet, kan vi ta en glass sen. Jag såg det här, de har boba och summer fresh med typ frukt och grejer. Smakar som var utomlands. Gott. Tapioca pärlor, så fucking gott. Oj gud. Mamma drog en jätterolig story där, men jag får absolut inte berätta den, det kan jag ju säga. Nej, förstår jag. Herregud, vi är tillbaka till hotellet. Vi ska dumpa av det jag förhandlat. Nu har de här jävla tapioca pärlorna, de är himla trevliga. Vad gott. Min fråga, jag kan visa en liten haul nu på det jag köpt hittills. Okej, vad har vi handlat? Bikini TK köpte jag 2 stycken toppar. Det var liksom, den var ganska skir under tuttarna. Jag gillar den. För jag testade den i svart och tyckte om den jättemycket. Så de, och de kostade typ 279 kronor tror jag. Sen här, och det var också alla priser, så 200 kronor istället för 400. De var ganska stor i storleken och det här vill jag poängtera när det kom till storlekar i butiker. Den här är storlek small. Jag är inte en small, absolut inte. Jag är liksom en XL. I vanliga fall. Så att de är ju väldigt rymliga just de här. Och så skillnaden då så tar vi den här jackan. Oj. Den tog jag en XL för att mindre, jag kunde ha en L också. Men den har blivit för liten. Såg den ut. Och den kostade 250 kronor. Vad köpte jag mer? Jo, sen var det en liten tjocktröja då. Också samma sak här, den här köpte jag i en small. Jag är inte en small, men jag tyckte den satt absolut bäst. Och sen när jag tog i kassan så hittade jag den här väskan. Hur jävla cool var inte den då? Va? Jag vet inte ens vad den kostar.
249 kronor. Jag ligger nu och ska skicka över lite jobb till min telefon som jag behöver ladda upp nu. Jag höll på att glömma det, så jävla tur jag kom på det nu. Men jag vet inte varför, min AirDrop vill inte koppla till telefonen. Vi tänkte gå in här nu. Jag såg den butiken, jag var liksom på väg in mot, ja, vi är in i city här, men det såg så himla trevligt ut. Systrarna Enlöf. Jag kan inte prata. Älskar såna här butiker. Ja, de är riktigt fina. Nu är det jättehög musik här inne, men den här hade jag lätt kunnat köra på. Den var ganska cool. Ja, men jag har så svårt att veta så vilka färger passar hos mig. Nu hittade jag två av de där ljuslyktorna som jag faktiskt valde att lägga undan. Jag orkar inte bära på dem i stan nu, för de var ganska tunga, för mina innehöll också ljus. Hallå? Och vi får komma dit 10 imorgon och hämta dem. Vi tänkte gå in och sätta oss här. Mamma vill ta ett glas och jag ska kika lite vad de har för... Alltså vi ska se om vi ska käka middag här lite senare. Vi tog in, de har mans... Vad står, jag kan inte läsa upp och ner. Oliver, mamma tog ett glas vin och jag tog vatten. Nämen, då har vi fått in oliverna. Nämen, det här är ju de bästa oliverna. Nämen, den här Erlands, heter den terrassen? Jättemysigt! Och två stycken som jobbar där, supergulliga, kom fram och sa massa fina saker. Det gjorde mig jätteglad. Och mamma lite stolt. Jo. Yeah. Och nu ska vi, jag vet inte riktigt, jag kikar upp massa restauranger. Vi vet inte riktigt var vi hamnar. Vi ska gå ner från den här gatan, över vattnet och bort, och ta första restaurang, surfar. Vilken kväll! Kolla vad fint! Yeah. Okej, nu är frågan till alla Gävlebor. Vad fan har ni alltid stängt på måndagar och söndagar? Det är måndag idag för mig. What the fuck? Varje fint ställe som vi bara, åh, här kan vi gå. Det bara, stängt, öppna inte först på onsdag. Man bara, va? Är folk inte ute och käkar på måndagar? Nu vet man att man är på ett trevligt ställe när man får minibröd. Nej, men snälla, hur gulligt. Jag måste ju ta en bild. Finns det salt? Jag har en dovhjort och mamma någon röding som ligger på vitsparris. Ja, gud, jag tänkte säga att det var lax, det var det absolut inte. Som ligger på vitsparris. Okej, sanningens ögonblick. Vi har väntat i 45 minuter på maten. Mm. Minikall. Utvärdering av denna restaurang. Trevlig personal, jättefint. Ligger bra till. Vi fick vänta, jag tror att de glömde oss faktiskt. Vi fick vänta i över 45 minuter till en timme på maten. Sen när vi fick den så var den liksom halvljummen slash kall. För mig var inte det en wow-upplevelse, vilket jag tänker det ska bli när man betalar det man betalar. Nej, kolla! Gilla Gävle. Lilac Lady understreck 1 på Instagram. Kan jag börja virka benvärmare till stolpar? Jag vet inte vilken jag ska börja med. För det första när vi åker in i den här vloggen, jag bara, oh my god, Dalabocken. Jag dog med huvudet, hur fan Gävlebocken, det insåg jag nu. Utöver det så ramlar jag precis. Jag fastnade i min egen byxa, så jag bara flyger över trottoaren. Ner på golvet, kastar allting runt omkring mig, blir skitirriterad. Grejen är att de här byxorna, när jag tar ett steg upp, men jag, det roliga är att jag senast igår hade, jag hade de här byxorna på mig igår. Usch, vad äckligt. Och så, jag tänkte, känna det också. Nej, men då fastnade jag, så jag höll på att gita in i köket. Så jag bara skrek, jag bara, alla bara, vad händer? Jag bara, jag är på det, jag är på det. Och nu hände det. Det var liksom, jag skulle gå upp och då fastnade den här i så. Så jag bara, och så flög jag. Så gulligt. Vänta en bild på dig, du är väldigt gullig. Nej, men jag får inte se. Vill du se? Kolla! Hur kommer man in då? Jaha, det fanns en knapp. Jag tänkte såhär, va? Sliddörrar? Ja, sådana finns. Nej, men jag har en rekommendation. De här, nej men de är... Det är en annan nivå. Det är de nivå. På, ja. Oj, vad gulliga. Så här är mitt liv med min dotter, så här vill jag ha det. Nu ska jag hålla den här och ska jag fota och hålla hennes grejer också. Jättebra. Vad filmade du? Jag tror att det är vidvinkel för det där. Det var lite snett, kan vi säga. Det var vidvinkel. Jag koncentrerar mig på kameran. Det är tillbaka på hotellet. Kan vi stoppa på den här runda bumningen så jag får röka mig innan du går in? Puh, då hade du en ton. Ja. Jag ser in lite genom fönstret. Holy...
Det syns inte för det är så jävla ljust i Sverige jämfört med vad jag är van vid i Cypern. Mamma har gått och lagt sig, klockan är väl 10:30. Jag är jättetrött så jag ska också gå och lägga mig. Men vloggen fortsätter i morgon. God morgon! Nu ska vi gå och käka hotellfrukost. Först ska jag bara fixa honom med lite kanske. Sätt på mig en liten outfit. Det roliga var att alltså, allting jag hade med mig utomlands är det jag med mig nu. Plus extra utöver det. Mamma ska ut och ta en cig. Sen så ser vi hur vad frukosten har att erbjuda. Nej men gud så trevligt. Det finns croissanger och grejer. Nej gud jag vågar inte. Hur kliver mellan det? Nämen, då ska vi till hemsiken nu då. Komma dit vi ska. Vi ser om du hittar. Jävlar, ni är fett gulliga när det kommer till sånt här. Och så en liten barnstol där. Man bara, hallå? Men som mamma satte på igår. Jo, men där borta är så här en... Det där var en bebisstol. Sen finns det barnbarnstol. Jättekul. Jättegulligt. Hej. Jag ska se om vi hittar något annat också. Jag hittade två väggkrukor som jag tänkte jag ska måla om och sätta upp. Superduper fina. Vi ska ta våra väskor och sen så bär det vidare på vår roadtrip. Jag tror att jag tar bilen med en gång. Ja. Så jävla högt i tak, det är helt galet. Hej då rummet för den här gången. Då så, checkar vi ut, hoppar ner bilen. Åh, oh my god, idag så ska jag få gå på världens bästa loppis. Nej men, är det en av världens bästa? Alltså Dalarna har ju högklass de bästa loppisarna jag någonsin har varit på. Nej men det är klart, vi ska börja semester med lite dollarstore. Varför vi ska hit, det är för att vi ska kolla lite midsommargrejer. Ska vi kolla det vi har redan? Jag är ju med allting från förra året. Så vi kör ljus på duk och så är det vita tallrikar med lite, det är de här mönsterna på. Och sen sitter jag sugrör, det är flaggor, jag har gula och blåa ballonger, jag har såna här flaggor man kan sätta i maten. Nu ska vi se, de hade inte allt här så att vi ska få rusta över. Vi får se vilka butiker det blir, det beror på lite vart de ligger. Men då är vi framme i, vad heter det, ICA Maxi stormarknad i Falun. Vi ska handla för midsommar här och frukost lite sånt. Nu står vi i skärken och väljer massa saker som vi ska ha på vår brunchbord. Alltså, det här ska bli så gott. Jag är så taggad nu, gärna, vill jag äta. Jag tror att det är hungrig. Två hektar. Ja, men en brie. Helst vill man ha opastöriserad den här, men den... Är det någon som vet om vi har handlat? Ja men vad lite, gott! Nej men darlings, då har vi kommit till min absoluta favoritloppis som heter Rasta och Fynda. Jag ska ha den. Jag dör, älskar den här loppisen, det finns så fan synd att de här var i Burgundy. Hade varit en beige hade jag tagit dem. Än så länge så har jag bara hittat den här stenen. Och sen så hittade jag, vill lära mig schack så jag hittade ett litet för 30 kronor. Så att jag ska bara gå runt och kika och se om jag hittar något mer kul. Jag ska försöka vara lite eftertänksam nu. Jag brukar oftast gå locko in på loppis här. Förlåt, men hur fin var inte den här? 40 spänn. Varför var den här typ cool, men ändå ful? Nej men jag är så nöjd så. Det blev tre saker. Ett spel, en sten och sen den där ljuslyktan. Och jag köpte då samma säljare som sålde förra året. Den var dock, alltså storleksmässigt på stenen var mycket dyrare nu än vad jag fick förra året. Men jag tyckte den var så jävla fin och det är fortfarande ett bra pris. För att hade jag köpt den där i en stenbutik i Stockholm, det hade varit så fan så mycket dyrare. Nej men då var vi vid Dalmålen då. Ja fint. Ja, det börjar igen. Jag älskar Dalmål. Jag kan inte imitera den bra. Det kan jag bara säga. Men den är så bra. I Dalaflona. Ja, där finns en jättegrona.
vårt ja, det är en grej vi har när vi är jättebra. Då ska vi som vanligt när vi kommer sätta fast de här jävla flaggorna. De var mycket större än de vi hade förra året. Hur fan gör man det här då? Åh, oh, nu flaggas det. Nej, vad gulligt. De gjorde skylt i år igen. Min skylt. Vilket litet hörn. Tycker du inte om mig? Nu ska vi i alla fall käka våfflor. Så jävla gott. Missekatten, hallå. Hej. Traditionen är ju alltid att vi kommer hit, vi får en våffla, eller våfflor, med massa gott på, så nu har vi ätit och ska nu ta bilen över. För er som inte har varit med mig på midsommar här förut, så har Hasse och Carina sitt sommarhus här. Och så åker vi över på andra sidan och där ligger en camping och där har vi hyrt en liten stuga. Och vi har ju vår favoritstuga. Såklart. Ja. Här ska jag bada sen. I Dalälven, jag har liksom gått ifrån fan 30 grader i vattnet nästan till 14. Nej, men ni förstår ju, jag kommer ju skrika som en idiot. Gulliga går och plocka blommor, lite chokladask. Alltså förlåt, jag älskar dig Carina, men jag tror din man gillar mig. Vad ser hemma gjort turkis, är det turkisk peppar? Ja! Vet du vad, glöm den där i några år nu. Vi har kommit till stugan, för er som känner igen den. Jag kommer sova där, så jag har redan bäddat. Mamma ska bädda sitt och sen så använder vi soffan till att lägga våra resväskor där vi har allting i. Jag har också hunnit hänga upp min garderob. Och jag måste tömma minneskortet på den här kameran, för det börjar bli fullt. Så nu ska vi bara ta det lite lugnt innan vi går tillbaka över till deras stuga. Hallå, nu ska vi flytta bord och jag har bajsat jättebra. Nu har vi bytt minneskort. Hämta vatten, ska vi sitta här ute och mysa. Ja, ni hade det. Nu ska vi tillbaka till Hasse och Carina. Vi ska spela kubb, mitt målade kubb. Och mysa. Vi har kört en runda kubb. Den åkte ner för att det blåste, det vill jag då påpeka. Det var inte någon som träffade den. Nej, men mamma fick ner två. Första gången vi körde, vi var tvärslaktade. Alltså, vi fick inte ner en enda på grabbarnas sida. Vad bra. Mamma. Jag är glad att jag kom över halva plan. Nej men. Nej men. Nej men vi njuter så mycket. Nu har vi satt oss. Nej men, kommer du med musik? Ja. Vi har satt oss under, de har satt i kapell. Och äter godis. Du vet så här, mamma. Du ser dig själv där nu. Det är helt sjukt. Kamera filmar om ni vill säga något. Så här är publiken alltså. Jag tycker det är jättegott till. Jag testar så. Hej allihopa som har pappor där ute i åldern. Nu får du. Vad vill du ha? 50 till. Inte en dag äldre. Okej, mamma gillar lammkött. Det är alltså en annons för min moder. Nej, sluta. Hon behöver någon i sitt liv. Nej, jag har inte alls det. Jag har två jävla ungar och helt drös med massa galna polare. Och en drös med massa karar, trodde jag du skulle säga. Jag bara, va? Jasså? Berätta mer. Men, alltså. Men vad ni håller på. Jag vill inte träffa någon. Okej, kvinna, rolig. Ja, det var det. Jag ska. Oj! Min listan var inte lång. Kram. Ja. Gunnar. Nu är det dock halvkastväder, men alltså där har vi ju Dalaälven. Vi kan kika lite närmare på den i nästa vlogg. Men det är så jävla vackert och det är liksom vår utsikt härifrån. Så här är alltid vår stuga varje år. Ni är fan om ni bokar den, det kan jag säga, då får ni med mig göra. Ja men det var ändå, kan du tanda så man ser något? Åh vad skönt. Jag verkar snälla, då var det mamma som kom med något. Vi gick nästan. Oj, kul för dig. Va? Nej! Hur kan jag inte bli rädd? Jag har faktiskt rädd.
var det jag som glömde att avsluta videon igår. Så vi ses i nästa. Puss.